Ja, final i Stegeborg Open 2015. Två tiebreak-set har vi sett mellan Mats Näxén och Thomas Gustafsson. 4-3, 3-4. Och nu ska det avgöras med ett stort tiebreak. Näxén som vann i fjol. Gustafsson vann för 2 år sedan. Frågan om Näxén ska försvara titeln eller Gustafsson ska ta tillbaka titeln. Nej, jag vill filma den. Ara, jag vill filma den här nu. Vad är det? Höja! Nej, Aron. Nej, Aron. Matchbollar Gustafsson. Och där tar Thomas Gustafsson tillbaka titeln i Stegeborg Open. Grabbar, stannar lite. Stort grattis till båda för en fantastisk final. Med Thomas Gustafsson, du är tillbaka på tronen. Ja, tack. Ja, det har spelat jättebra. Det var... Jag vet inte hur det gick till. Jag är lite smått chockad faktiskt. Men du har ju byggt bana i Mjölby och tränat dygnet runt, sägs det ju. Ja, det stämmer nog inte riktigt. men du är lite förberedd var ändå. Jag har tränat med Viktor, så det är hans förtjänst. Ja, du var ju i Motala och tränade till och med också. Ja, så. Men vad säger du förklaring till segern? Nej, jag kan ju inte spela snord förra året för att Martin är mycket, mycket säkrare. Så jag måste ju chansa att gå fram och hoppas på att jag kan döda mina volley. Ja. Idag fick jag mycket bättre utdelning och han missar mycket mer idag också. Mm. Han spelar inte alls lika bra idag, så att gör han det så vinner inte jag. Men nu får jag en massa enkla bollar och då hänger jag med i matchen. Det är min analys i alla fall. Ja, stort grattis i alla fall. Ja, det krävdes ett bra spel. Och Martin Näxén, du spelat bra hela dagen men det räcker inte i finalen. Nej, mot en bättre spelare så är det. Jag känner mig underlägsen hela matchen faktiskt. Första var bara tur att jag vann. Så det var rättvis seger. Fick kämpa för att vända boll. Du får ladda in för nästa år och ta tillbaka titeln. Du är fortfarande kvar i dubbel. Ta tillbaka dubbel får vi göra. Tack så mycket grabbar. Ja, tack.